Jag skulle prata om tuberkulos och jag har en titel här som heter Allt fler fall av tuberkulos. Hur skyddar man sig i framtiden? Och egentligen när man tittar på statistiken så faktiskt de senaste 5 åren så har senaste åren har faktiskt totalt i världen gått ner lite grann. Så, men det är fortfarande ett extremt stort problem som jag ska visa lite om. Jag tänkte börja prata lite om lite allmän bakgrund och varför sjukdomen ändå är en så viktig sjukdom idag. Och sen tänkte jag prata lite mer om vår egen forskning. Vi är ju ganska många på avdelningen för medicinsk mikrobiologi som arbetar med olika aspekter på tuberkulossjukdomen och hur vi kan förstå den sjukdomen och hur vi kan på sikt kanske skydda oss mot den också. Som de flesta känner till så var det ju så att den här mannen Robert Koch han upptäckte tuberkelbakterien, Mycobacterium tuberculosis i slutet på 1800-talet, 1882. Utvecklade han en färgningsmetod som gjorde att man kunde påvisa bakterien i vävnad. Och han lyckades odla den och han försökte också faktiskt utveckla ett vaccin redan i slutet på 1800-talet, men han lyckades inte få fram något egentligen speciellt bra vaccin. Eller han fick inget bra vaccin alls. Det var ju lite senare på 1900-talet. Och Bengt Norman som sitter här känner igen de här bilderna. Jag har stulit ett par av dem från honom. Robert Koch upptäckte alltså bakterien då 1882. På 20-30-talet så utvecklade då, eller på 20-talet utvecklade två personer, Calmette och Guérin, ett aktivt vaccin som bestod av en så att säga försvagad form av tuberkelbakterier. Det var inte Mycobacterium tuberculosis utan en annan bovinform av tuberkulos som man utvecklade. Och man kan säga generellt sett så satte man igång ganska aktivt då att vaccinera på 30-talet. Och i själva verket så är det världens mest använda och världens mest spridda vaccin alla kategorier. Och det används ju fortfarande i stor utsträckning. Jag kommer tillbaka lite till det. Och som en del i förståelsen av den här sjukdomen så införde man också, man införde då BCG-vaccination i Sverige. Inte i alla länder, men i Sverige så vaccinerades alla barn fram till 1975 med det här vaccinet. Man började med obligatorisk pasteurisering, mjölkpasteurisering, för att just skydda sig mot inte just mycobakterien tuberkulosis i första hand, men andra former av mycobakterier. Och på 40-talet blev det här då en allmän anmälningspliktig sjukdom dessutom. Men fram till 40-talet så hade man inte tillgång till någon mer aktiv behandling. Man hade då vaccinet som i första hand skyddade barn för olika former av tuberkulos. Inte så mycket lungtuberkulos utan mera den tuberkulos som barn får. Mera som vi tycker är typisk form som ger en mer generell typ av tuberkulos. Det gav ett bra skydd och ger fortfarande ett bra skydd. Men 40-talet så utvecklade man de första antimikrobiella agens mot tuberkulos. Och bland annat var det då PAS och streptomycin. Och det var ju då Jörgen Lehmann som var kemist i Göteborg och Waxman som var amerikansk mikrobiolog. Och Waxman fick så småningom Nobelpriset för upptäckten av streptomycin. Lite senare så upptäckte man då INH och sedan så har man de mer aktuella fortfarande använda preparat och rifampicin och etambutol. Men egentligen har det inte kommit någonting nytt sedan 60-talet. Och det gäller egentligen många antibiotika, många infektionssjukdomar. Lever man fortfarande på gamla lagrar och använder antibiotika som egentligen utvecklade på 60-talet. Det har bara kommit små modifieringar men egentligen inga genombrott. Och det kommer att bli infektionssjukdomens stora problem och utmaning framöver. Inte bara vad gäller tuberkulos utan också andra sjukdomar. Hur man ska hantera det. Tuberkulossjukdomen, den som sagt, den var en viktig sjukdom. Redan, eller mycket under 1900-talet också i västvärlden. På
på 40-talet fram till 70-talet gjorde man skärmbildsundersökningar. De som är födda under den tiden eller 40-talet kommer ju säkert ihåg de här skärmbildsundersökningarna som man gick igenom. Som jag sa så hade man allmän BCG-vaccination fram till 1975 då man slutade med det för att man ansåg att kan man säga, de biverkningarna som man fick i vissa fall var så allvarliga så att de inte kunde motivera den lilla risk som ändå, så att säga, om man tog bort vaccinet så var risken minimal att ett svenskt barn skulle få tuberkulos. Och då gjorde man på det sättet. Och istället vaccinerar man bara då riskgrupper, speciella utsatta grupper. Vi kan kanske diskutera det senare. Det som har hänt vad det gäller den här sjukdomen sedan kan man säga var att på 1980-talet när HIV-epidemin satte igång så ledde det ju också till en ökad form av en ökad mängd tuberkulos och framförallt folk dog mer i tuberkulos än de hade gjort tidigare och beroende på en samtidig infektion med HIV. Jag kommer tillbaka lite till det. Samtidigt så har vi sett sedan 80-talet också en ökad resistensutveckling mot tuberkulos och kommer tillbaka lite, kommenterar det också lite grann. Så att man kan väl säga det att fram till, om man tittar på hur det ser ut med den här sjukdomen. Och det här är tuberkulos i Sverige, då, den utvecklingen som man har sett sedan 1940-talet. Och går man tillbaka till början på 1900-talet så var man här uppe någonstans 500. Och sen den här kurvan har brant. Och i princip så är den snart nere vid noll. Vi tycker, är det här då ett problem? Och antal döda i tuberkulos tycks nästan vara försumbart här också, va? I Sverige. Medan det för 60-70 år sedan var en verklig realitet och en av de allvarligaste infektionssjukdomarna. Men tittar man lite närmare på det här och tittar på utvecklingen av tuberkulos idag eller de senaste åren så kan vi se att den här prickade linjen det är då det totala antalet fall av tuberkulos. Nya fall av tuberkulos de senaste 20 åren. Och det har legat då ganska konstant kring drygt mellan 500 och 600 fall om året, vilket inte är speciellt mycket då. Man brukar räkna incidensen eller prevalensen på 100 000, så vi har ett värde då som ligger på 5 på 100 000 och det finns inga länder egentligen i världen som har något lägre värde. I början på 1900-talet var motsvarande siffra ungefär 500. Vi kan se dock att på senare år har den här stuckit iväg lite grann. Det har skett en viss ökning av nya fall. Det är inga dramatiska effekter totalt sett. Men det är ändå så att vi är uppe snarast kanske 700 fall om året de senaste åren. Det som däremot är lite anmärkningsvärt är om man tittar på vilka är det då som får eller har tuberkulos nya fall. Så kan vi säga det att de som är födda i Sverige som har tuberkulos eller får tuberkulos. Den gruppen den minskar successivt. Medan folk som inte är födda i Sverige, som bor i Sverige. Det är den som dominerar helt nu de senaste kan man säga 10-15 åren. Så de flesta fallen finns i speciella grupper då som och tittar man lite närmare på det här så kan vi se att den dominerande gruppen kommer från Afrika, Somalia, Sudan och Etiopien och en del andra länder, Sydafrika också naturligtvis. Asien är stora, Sverige är då inte mer än 10% som är svenskfödda så att säga. Östeuropa är en grupp också. Och tittar man på så att säga prevalensen, det vill säga antalet, hur många i totala gruppen, så kan man säga att bland somalier till exempel så är den siffran ganska hög. Va? Den ligger på ett par hundra egentligen, för de är ju inte så många, men det finns relativt mycket tuberkulos där.
Så att vi står inför en utmaning att hantera det här, de ökade fallen och att behandla folk på rätt sätt. Men det är ju totalt sett ett ganska minimalt problem i Sverige. Det är inte vår största utmaning, men däremot i världen så kan vi säga det att det är ett stort problem. Den här kartan den visar ju mörkare det är, desto fler fall av tuberkulos har man. Och då är det ju så att det är ju Afrika, så att säga. De flesta, Sydafrika, Etiopien och flera andra länder här i Afrika, Sydamerika, Asien, Ryssland, som är allvarligt drabbade. Och tittar man lite närmare på också de som inte bara har tuberkulos utan också har HIV. Och som jag sa, det var ju en av orsakerna att tuberkulos blev en, så att säga, återfick någon typ av intresse lite grann på 80-90-talet, var ju just att man konstaterade att många som hade HIV eller många som hade tuberkulos och fick en allvarlig form av tuberkulos, de var också HIV-infekterade. Och i Afrika i själva verket så är i många regioner så är ungefär 50% av alla patienter med tuberkulos har också HIV, är också HIV-infekterade. I Västeuropa är det inte, där är det ju en mycket liten del, medan däremot i Östeuropa är den ganska stor, och både i Nord- och Sydamerika så är en ansenlig del av de som har en aktiv tuberkulos är också HIV-positiva. Så det gäller att båda de här, man behandlar den ena sjukdomen så hjälper man den andra sjukdomen sannolikt åt båda håll. Här var mer en reklam för det här med double trouble, att har man att de här två sjukdomarna förstärker varandra och det är viktigt att testa sig. Kommer tillbaka till det. Jag sa det att det var kanske lite fel rubrik på föreläsningen, för att i själva verket kan ni se här är då prevalensen under de senaste 25 åren i olika regioner i världen. Om vi tittar på Afrika här, när vi pratar om Afrika så är det ju Sub-Sahara Afrika, så att säga. Så ökade tuberkulosen ganska kraftigt fram till ungefär 2005. Sen har man på något sätt fått lite grepp om utvecklingen och ser nu en minskning successivt. Och i amerikanska kontinenten och på övriga ställen som ni ser här så pekar kurvorna rätt i alla fall. Men trots det så är ju det här ett och i vissa regioner så ökar den och man bryter ner de här siffrorna. Beroende delvis på HIV men också på att folk flyttar, så att säga, urbaniseringen. Man flyttar in från landet in i de stora städerna, och det är ju det som sker i Afrika i stor utsträckning, också i Asien. Så att trots att det pekar åt rätt håll så är det här en stor utmaning framöver. Den stora, så sammanfattningsvis lite grann kring det här läget, så kan vi säga det att det är faktiskt så att 30 miljoner människor smittas varje år, ungefär en varje sekund. Det är den mest spridda infektionen i världen. En tredjedel av jordens befolkning bär på den här bakterien. Det är inte en tredjedel som är sjuka, kliniskt sjuka, men de bär på den här infektionen. Varje år så insjuknar 9 miljoner, 1,7 miljoner dör varje år. I u-länderna är det framförallt yngre som dör, i länderna är det vanligtvis äldre människor som dör fortfarande. Men det kommer säkert att ske en förändring framöver, men fortfarande de som dör i tuberkulos i länder är äldre människor som har fått den här sjukdomen för länge, ganska länge sedan. Många är också dubbelinfekterade med HIV, framförallt i Afrika. Det är ju det här, det ena problemet med sjukdomen, att den är så spridd och att den samtidigt ska hantera, leva med HIV-infektioner och andra infektioner. Men det som har, kan man säga, fått västvärlden att reagera egentligen på tuberkulos och igen blivit intresserad, det är inte så mycket att det här är ett problem i Afrika och i Asien och det här med HIV, utan det är nog i första hand resistensutvecklingen.
När man i USA upptäckte den ökade resistensutvecklingen, det var då som National Institute of Health plötsligt satte igång med sina specifika stöd för tuberkulosforskning, och det var på 90-talet, ungefär i mitten på 90-talet. Det var då vi, eller i början på 90-talet, var då även jag och mina medarbetare satt igång att studera tuberkulos. För att det är så att det sker en ökad, man ser en ökad mängd multiresistenta stammar av tuberkulos. Och det ökar i de flesta länder, men det är vissa länder som är drabbade mer än andra. Och då kan vi se det i Ryssland och de baltiska länderna som ju ligger nära oss. Det är Indien, Kina, Sydafrika, de värst drabbade länderna. Men det finns alltså i vår närområde, och vilket innebär också att risken finns ju för att vi själva ska få de här fallen. Men fortfarande så är det ganska få fall. Senast i år, första halvåret i år, 10 nya fall. Motsvarar ungefär 3% av de totala fallen av tuberkulos i Sverige just nu, nya fall. Så det är ju inte så många, men det är allvarligt hur som helst. Sen finns det också en speciell form som är extremt antibiotikaresistent. Man kallar den för XTR. Och den finns spridd i, inte alla länder, men i 58 länder i världen. Så att det här är ett växande problem, och det kommer att vara ett växande problem även i Sverige. Så att det är en annan utmaning kring just hur man ska hantera den här sjukdomen. Det var lite mer för att ge lite bakgrund till varför det här är en viktig sjukdom. För man kan säga det, för 20 år sedan, om man hade sagt att man forskade på tuberkulos, då hade folk tyckt att ja, men det är inte speciellt intressant. Det är väl rätt ointressant. Den lever sitt liv, och vi kan hantera den. Vi har antibiotika och vi har lite kontrollsystem för den här sjukdomen. Och det drabbar framförallt inte västvärlden. Men som ni ser, så är det här ett problem och en utmaning också för oss. Så vad är det då, vad kan vi säga, vilka utmaningar har man för att kunna bekämpa tuberkulos på sikt? Och då kan vi se det att finns, kan man säga, fem olika delar som man måste förbättra. Vi måste få en bättre diagnostik. Idag så lever vi fortfarande i stort sett med den diagnostiken som Robert Koch utvecklade på 1800-talet. Det vill säga att man tar ett sputumprov och man färgar det, och man letar efter bakterien. Och hittar man dem så är det fortfarande det viktigaste diagnostiska kriteriet på en aktiv tuberkulos. Men det är svårt. Och man får inte in alla fallen. Man kan odla, men det tar lång tid att odla. Bakterierna växer långsamt. Och man måste hitta nya tekniker. Och man måste framförallt hitta en bättre diagnostik för att hitta de här sovande infektionerna. Inte kanske hos de aktivt sjuka, där man är ganska klar på att de har en tuberkulos. Men just de här som inte har den här tydliga formen av tuberkulos. Och det har kommit nya diagnostika. Man har nya molekylärbiologiska tekniker som säljs, enkla små apparater som säljs ungefär för 100 000 kronor. Där man kan på 2 timmar få diagnosen, och du kan också få resistens, kan man säga, om bakterien är resistent mot de viktigaste antibiotika, rifampicin och en del annat. Och det här kommer sannolikt att revolutionera diagnostiken. Det är särskilt viktigt naturligtvis i Afrika, där inte folk kan komma och gå till kliniken flera gånger, utan de kommer dit en gång. Då behöver de diagnostiken on the spot, och sen får de börja sin behandling. Det går inte att vänta i flera veckor, för då kommer de inte tillbaka, de här patienterna. Vi behöver bättre vacciner. Vi har fortfarande bara BCG-vaccinet att tillgå. Jag kommer tillbaka på slutet här och säga några ord om vacciner. Så att det görs sen, kan man säga, sen 90-talet så drivs en ganska aktiv forskning kring, eller de senaste 10 åren egentligen, riktigt aktiv forskning kring att utveckla bättre vacciner som kan komplettera de vacciner som vi har idag då alltså. Vi behöver nya antibiotika, bättre antibiotika. Det är lätt att säga, och det behöver vi inte bara för tuberkulos, utan det behöver vi för många andra infektionssjukdomar också. Men här sker det dålig utveckling. Det är svårt att utveckla nya antibiotika. Läkemedelsindustrin är inte speciellt intresserad.
Man behöver förstärka kroppens immunförsvar på annat sätt också. Jag kommer tillbaka, det är de här modellerna som vi jobbar i framförallt. Och man behöver ju också hantera just koinfektioner med HIV och andra infektioner som påverkar tuberkulosen. Och kan man behandla HIV så kommer det naturligtvis också att förbättra möjligheten att behandla och förhindra utveckling av tuberkulos. Så det finns flera viktiga utmaningar och det finns mycket anledning att arbeta med de här problemen. Vad är det då för bakterie vi pratar om? Ja, alltså det är den bakterien som heter Mycobacterium tuberculosis. Och det är en stavformad bakterie, lite svårt att se här kanske. Den växer långsamt, vilket är ett problem då, just som jag sa, vid diagnostiken. Den infekteras framförallt via lungorna. Den överlever intracellulärt i våra vita blodkroppar. Risken ökar för sjukdomen då i samband med olika typer av immundefekter. Människan är den enda reservoaren just för Mycobacterium tuberculosis. Det finns andra former. Det finns bovina former och andra former av tuberkulos, av mykobakterier. Som så att säga finns hos andra, hos djur också. Men just den här, den allvarligare formen för människa, den är då, där är människan då den enda reservoaren. Det är en gammal infektion och med det menar jag att man har hittat den här i mumier, eller man kan hitta spår av så att säga infektionen långt tillbaka i tiden. Så det här är en sjukdom som folk har lidit av under lång tid. Och det är relativt lång inkubationstid, vilket gör det att det kan vara svårt att hantera smittsituationen. Kommer tillbaka lite till det. Vad sker då under infektionsförloppet? Ja, det här är en schematisk bild som jag har tagit från en av våra doktorander som disputerade, Amanda Abelin, i våras. Och den visar lite själva utvecklingen av infektionen. Man får vanligtvis in bakterierna då via en aerosol här, någon som hostar i närheten. Man andas in, det behövs vanligtvis inte många bakterier. De här bakterierna kommer ner i lungan, de kommer ner i alveolerna, de tas upp av de vita blodkropparna, normala försvarscellerna, alveolar, lära makrofager i lungan. Och de här cellerna aktiveras då och då. Och det bildas en lokal inflammation med flera andra celler som kommer hit. Det bildas en, kan man säga, ett granulom här med makrofagerna som innehåller de mycobakterierna centralt. Och sen finns det andra så att säga, inflammatoriska celler runt omkring. Och ibland så är det detta som bara sker. Men i vissa fall så bryter infektionen igenom. Och bakterien sprids ut i vävnaden och sprids sen vidare via hosta och på annat sätt. Va? Så det är, kan man säga, det aktiva förloppet. Men i själva verket så sker det ju inte det. Ja, som jag sa, en tredjedel av jordens befolkning har den här sjukdomen. Men det är ju så att bara en liten del av dem har aktiv sjukdom och alla dör ju inte av den heller. Så att när vi exponeras för de här bakterierna, MTB, det är Mycobacterium tuberculosis, så kan vi säga att majoriteten som utsätts för någon blir inte infekterade överhuvudtaget. Man kan inte påvisa någon infektion. 90% kanske, 80-90%, beroende på naturligtvis i vilken miljö man är och hur mycket man utsätts för smitta etc. Men en grupp blir då infekterade. 10-30%. Och kan man säga att en mindre del av dem får en primär aktiv tuberkulos. Som ger då symptom i form av hosta och feber och med mera. Och den här måste behandlas då med antibiotika. Och behandlar man den inte så dör ungefär 50% av de som får en primär aktiv tuberkulos. Men de här hanterar man ju då på det sättet. Men den stora gruppen, de får ju snarast en typ av tyst infektion. Vi talar om latent infektion
eller dormant infection, det är sovande infektion där bakterierna helt enkelt överlever intracellulärt i makrofagerna i lungan, i lungans celler och kanske till och med en del andra celler. Och det här kan man leva med under hela livet. Du kan få en sån här infektion under i barndomen kanske, och sen så är det många som lever hela livet och sen kanske man upptäcker att det fanns lite bakterier. Förr gjorde man det, upptäckte man kanske i samband med obduktioner, så kunde man upptäcka att det fanns någon liten härd, någon liten som personen i fråga hade fått. Men normalt så händer ingenting. Däremot, om det blir någon störning nu i immunförsvaret, man får en HIV-infektion eller någon annan form av immunstörning. Man kanske behandlas med de såna här nya immunsuppressiva medel, cytostatika eller anti-TNF-hämmare som är jättebra medicin mot reumatiska sjukdomar och andra inflammatoriska sjukdomar. Men det kan till exempel, båda de här sakerna kan leda till att sjukdomen reaktiveras och man får en aktiv form av tuberkulos som måste behandlas på samma sätt som den här formen. Men fortfarande så är det så att den stora gruppen av de här som bär på bakterierna, de här 2 miljarder människor vi pratar om, mer än en och en halv miljard av dem är ju inte, har inte en aktiv sjukdom, utan de bär på bakterierna. Men de är ju potentiellt, de är inte smittsamma i den formen, men däremot om de så att säga utsätts för olika agens så kan de bli, få den aktiva sjukdomen. Så det är viktigt också att kunna hantera den här, och det är viktigt också på sikt att kunna identifiera vilka som faktiskt har en latent infektion. Och vår speciella, kan vi säga, inriktning, den är då, där är vi intresserade av framförallt varför egentligen inte alla blir infekterade. Man utsätts för en bakterie som är rätt aggressiv. Det behövs inte mycket bakterier för att man ska smittas. Men varför blir de flesta inte infekterade? Vad är vår naturliga resistens mot de här infektionerna? Det är den ena viktiga frågan. Den andra viktiga frågan är hur regleras den här latenta infektionen? Hur lyckas bakterierna så att säga skapa den här lilla miljön? Och man kan säga det att årets Nobelpris i medicin, ett av dem i alla fall, det som handlar om det som vi kallar för naturlig immunitet, innate immunity, det hanterar egentligen precis den här frågan. Varför vi utsätts för mycket mikroorganismer, bland annat TB, men varför blir inte alla sjuka? Vi har en naturlig resistens. De frågorna som vi arbetar med i första hand, det här är då det här är en mykobakterie som ligger intracellulärt i en vit blodkropp. Här är en elektronmikroskopisk bild, lite svår att se. Men vi har en del huvudfrågor som vi försöker tackla på olika sätt. Det första är hur överlever mykobakterierna i makrofager och hur induceras just det här sovande stadiet, latensen. Vid inflammationen så sker det celldöd bland de inflammatoriska cellerna, och hur påverkar de immunsvaret och skyddet mot tuberkulos. Vi har identifierat ett antal mutationer i vissa inflammationsgener som är viktiga för att reglera kroppens inflammationsreaktion. Och vi frågar oss, är det så att de påverkar också känsligheten för en sån viktig sjukdom som tuberkulos? Hur avdödas mykobakterierna? Ja, man vet sedan tidigare att kväveoxid är viktig för att avdöda mykobakterierna. Mykobakterierna är extremt känsliga för kväveoxid, känsligare än många andra bakterier. Vi är också intresserade av vilken roll vitamin D har. Det har ju blivit rätt in att titta på vitamin D, inte bara som ortoped på att det har med benomsättning och benskörhet att göra sånt, utan det är själva verket så att infektionsförsvaret relaterar ganska mycket till vitamin D, och folk som har vitamin D-brist har också en sämre förmåga att hantera vissa infektioner, och vi tror att det spelar roll också vid tuberkulos. Och slutligen, när man har koinfektioner med HIV eller med maskinfektion som är vanligt i Afrika, hur påverkar det systemet?
Det här är ju då en, när man ska försöka förstå varför, hur kroppen avdödar de här bakterierna, så har man mycket att välja på. Jag tänkte inte gå igenom den här bilden, men det finns i alla fall i den vita blodkroppen många system som hjälper till för att avdöda bakterierna. Och vi är intresserade, kan vi säga, av tre komponenter här. Kväveoxid. Vi är intresserade av de här syreradikalerna, vätteperoxid och hydroxylanion, syreradikaler som är toxiska. Och också finns det ett antal små mikrobiella peptider, små mikrobiella antimikrobiella äggviteämnen som avdödar bakterierna. Alla de här tre är intressanta ur TB-synpunkt också. Och man kan säga det, vi vet det idag, att det finns, kroppen har ett antal sätt att kontrollera tuberkulos och avdöda de här bakterierna när de kommer in. Man vet att de fagocyteras av granulocyter som kan frisätta såna här syreradikaler, reaktiva oxidativa syreradikaler, vi kallar dem ROS då. Makrofagerna i lungan, de kan också fagocytera bakterierna, de frisätter också ROS, och de har också förmåga att frisätta kväveoxid som båda kan avdöda bakterier. Och slutligen så är det ju inte bara de här cellerna som medverkar, utan också kroppens övriga immunförsvar med T-celler som aktiveras och som också kan känna igen infekterade makrofager, och på det sättet så kan de också hjälpa till i avdödningen av mikroorganismerna. Men det vi är intresserade är framförallt de tidigare processerna där. När man då, kan vara lite svårt att se här, men det vi har lagt ner tidigare mycket krut på var att förstå hur mykobakterierna påverkar fagocytosprocessen. Och nu tittar vi mycket på hur de överlever intracellulärt i den här vita blodkroppen. Den här schematiska bilden ska visa på hur makrofagen tar upp bakterier som kommer in i den här vakuolen, som sen ska mogna till en effektiv avdödande vakuol. Det sker inte då vid upptag av tuberkelbakterien. Mykobakterierna kommer in här, men funktionen mellan olika mindre vesiklar, endosomer med den här fagosomen, det sker inte. Och det sker inte heller i den här sena fagosomen. Och vilket gör att bakterien har förmåga, kan man säga, att gå två vägar. Antingen så går den in i en latent form och sover där under lång tid. Eller så delar den sig och kommer ut i cytoplasman, och sen kan den sprida sig vidare ut i vävnaden. Och en så att säga hypotes, kan man säga, modell som framförallt Maria Lärm har i sin forskargrupp, det är just att, kan man säga, det här är en schematisk bild då av en makrofag med bakterier här, och de kan antingen då gå den här vägen där de då lever så att säga i symbios, kan vi säga, med cellen. De avdödar inte cellen. De delar sig inte, utan de ligger, kan man säga, relativt stabilt i den här miljön. Den alternativa vägen vid en mer så att säga aktiv form av tuberkulos, när den vita blodkroppen inte lyckas så att säga balansera infektionen, då börjar bakterierna dela sig och de kan spridas ut i vävnaden och ge då en mer aktiv form av sjukdom. Och det här är ett annat sätt att visa egentligen samma sak. Amanda Welin gjorde i sina studier, utvecklade, kan man säga, en modell för att studera just de här två förloppen. Om man då infekterar makrofagen med ett lågt antal bakterier här, low MOI, det är alltså att få en bakterie per cell eller par bakterier, så kan man säga, då har de förmåga att inte avdödas egentligen, utan de kan liksom helt enkelt leva i den här miljön, och då har man en form av latent infektion.
Däremot om man infekterar cellen med lite fler bakterier, då får man den här aktiva formen där cellen inte har förmåga att avdöda eller kontrollera tillväxten, utan bakterierna kommer ut i cytoplasman och sen ut i vävnaden. Och genom att använda en sån här modell så kan vi då, försöker vi då försöka förstå hur man kan påverka det här förloppet. För man vill ju egentligen åstadkomma en situation, inte det här förloppet, men man vill egentligen inte åstadkomma det här heller. Utan man vill åstadkomma någonting mitt emellan så man har förmåga att avdöda bakterierna. För att de här bakterierna, de är inte speciellt känsliga för antibiotika. Behandling, utan de lever, de delar sig inte och de flesta antibiotika fungerar inte på icke-delande bakterier. Utan man vill på något sätt väcka upp den här cellen och de här bakterierna, men man vill samtidigt inte ha en sån här intensiv infektion, utan man vill ha någonting mitt emellan som gör det möjligt att avdöda och kontrollera infektionen. Så det kan man säga, det var den ena delen som handlar just om det här med latens och hur bakterierna hanterar det. Ett annat område som vi studerar, som jag själv har varit särskilt intresserad av, det är att förstå hur just olika typer av apoptotiska döda celler i inflammationshärden, hur de påverkar och styr det här infektionsförloppet. Och vi har kunnat se att apoptotiska celler, de kan stimulera makrofagerna när de tas upp. Det här är en apoptotisk cell, en polymorfkärnig granulocyt som tas upp, och då kan den aktivera makrofagen och göra den då mer aktiv och med förmåga att avdöda. Och då kan vi bland annat se att om vi till exempel har en bakterie, tittade först på hur de här bakterierna kan inducera apoptos, så kan vi se att mykobakterierna, de inducerar apoptos då i de vita blodkropparna, men muterar vi de här bakterierna och tar bort speciella lipoproteiner som binder till 12 receptorer, så kan vi se att apoptosen minskar. Så det krävs då specifika igenkänningsmekanismer via de här 12 receptorerna för att inducera apoptos. Och det här kanske då har betydelse just för virulensen och hur man kontrollerar infektionen. När man tittar lite närmare på den här apoptosreaktionen så kunde vi också se att det sker en frisättning av så kallade heat shock proteiner. Och de här är, kan man säga, varningssignaler i immunsystemet. När de frisätts så lär sig immunsystemet att reagera mer ospecifikt, och vi kan se att det här ökar. Och det här är mer en lite schematisk bild på det här. Bakterierna tas upp i den vita blodkroppen och eventuellt avdödas de, men de inducerar också apoptos med frisättning av de här olika heat shock proteinerna. Då kan man ju fråga sig vilken roll spelar då de här heat shock proteinerna och de apoptotiska cellerna. Ja, den här bilden visar bara en form av enkel skiss på hur inflammationsprocessen sker. Bakterierna eller den vita blodkroppen kommer ut i vävnaden, den tar upp bakterier, den går i apoptos, och sedan så kommer den att kännas igen av andra fagocyterande celler. Och vi är särskilt intresserade av detta, och det finns ju då till exempel ett stort antal receptorer på den makrofagen som ska ta upp apoptotiska celler. Och beroende på vilka receptorer som aktiveras, om det är de här receptorerna, så får man en svagt inflammatoriskt svar som snarast befrämjar bakterietillväxt. Men om man får en aktivering av de här receptorerna, då får man ett proinflammatoriskt och ett antimikrobiellt svar som gör att bakterierna kan avdödas. Så vi är ju intresserade av att förstå hur man kan styra reaktionen åt detta håll och göra de makrofagerna mer effektiva i att avdöda tuberkelbakterierna. Men det här är inte bara frågan om att man kan se det här i någon typ av i ökad reaktivitet. Vi har också kunnat visa det att när vi tillsätter de här apoptotiska cellerna så får vi en bättre, kan man säga, cytokinbildning hos makrofagen. Men vi får också, det kan vara lite svårt att se, men de övre kurvorna här, den övre
staplarna här visar den normala tillväxten av mykobakterier i makrofager, och den lägre kurvan här, den visar då vad som händer när man tillsätter de här apoptotiska cellerna. Det vill säga, de apoptotiska cellerna kan förstärka den vita blodkroppens förmåga att avdöda mykobakterien. Och det här kan man ju tänka sig som en adjuvant. Om man förstår mekanismen bakom det här, så kan det ju vara ett sätt att förstärka andra former av behandlingar. Schematiskt så kan vi säga det att har vi en modell här som visar att här har vi de här apoptotiska cellerna med mykobakterier i sig, och de kan då signalera till den här andra cellen som bildar ett stort antal antimikrobiella peptider, kväveoxid och reaktiva syreradikaler och andra molekyler som kan förstärka inflammationen och förbättra infektionsförsvaret. Det som man också, ett av våra huvudspår är ju i det mera kliniska sammanhanget, är att förstå nu hur kväveoxid, jag har ju på flera bilder ritat in kväveoxid och sagt att det spelar en viktig roll för infektionen och att det kan skydda oss. Och vad har vi för belägg för att det faktiskt är så in vivo då? Ja, det finns ganska mycket belägg. Vi vet att kväveoxid bildas hos infekterade patienter. Vi vet att metaboliterna de finns hos patienter med tuberkulos. Och vi vet också, som jag sa, att mykobakterierna är mycket känsliga för kväveoxid och kväveoxidmetaboliter. Man vet också i experimentella modeller att slår man ut förmågan att bilda kväveoxid, så ökar känsligheten för tuberkulos. Så att det finns flera skäl att fundera på, kan man påverka kväveoxidproduktionen på olika sätt. Men det här visar bara hur kväveoxid bildas. Det bildas från aminosyran arginin via ett enzym. Och då bildas det kväveoxid som tillsammans med andra radikaler kan bli antimikrobiellt. Och vi har då under ganska många år, i mer än 10 år, har vi framförallt i Etiopien studerat patienter med tuberkulos och tuberkulos eller tuberkulos och samtidig HIV-infektion. Och vi har kunnat visa där att när vi ger de patienterna arginin, som är aminosyran som är substratet, eller jordnötter som innehåller stora mängder arginin, så stimulerar det kväveoxidbildningen och det påskyndar också tillfrisknandet hos patienterna. Vi kan se att de blir smittfria snabbare och samtidigt som de får den vanliga behandlingen. Vi har också kunnat se att man har en, kan man säga, de individer i hushållskontakter, de som lever i samma miljö som de med aktiv tuberkulos, de som har en god produktion av kväveoxid i lungorna, de har en minskad risk att få sjukdomen. Medan de som har låga nivåer av kväveoxid har en större risk att få sjukdomen. Vi kan också se att har man samtidigt HIV och tuberkulos, så har man lägre produktion av kväveoxid. Vilket ju kan tänkas påverka då känsligheten för tuberkulos och möjlighet att eliminera sjukdomar och kontrollera sjukdomar. Vi studerar nu då hur man kan på annat sätt förstärka försvaret med bland annat då tillförsel av vitamin D till patienter, individer som har brist på vitamin D. Och i själva verket i Etiopien så 50% av patienterna där har någon form av brist eller låga värden av vitamin D. Så att det är några sätt som vi då i olika kliniska material studerar betydelsen av kväveoxid. Vi tittar också på samtidig maskinfektion. Maskinfektion förekommer ungefär 30-40% av patienterna med tuberkulos i Etiopien. Och genom att eliminera maskinfektionen så kan man också förändra immunförsvaret på ett sådant sätt att de lättare tar hand om TB. I alla fall tror vi det. Så sammanfattningsvis så kan vi säga det att det är inte bara via det här lite artificiella apoptotiska cellerna som påverkar den makrofagen, utan också med hjälp av arginin, vitamin D och andra kanske födoämnen, jordnötter och så, kan också stärka systemet.
Man kan säga det också att vårt infektionsförsvar är ju rätt komplext. Det består ju inte bara av de här cellerna som vi och jag är särskilt intresserade av, utan det består också av dendritiska celler. Och dendritiska celler är ju samtidigt som det här naturliga immunförsvaret särskilt aktuellt idag. En av Nobelpristagarna, Ralph Steinmann, som dog strax innan han fick veta att han fick Nobelpriset, var ju den person som upptäckte den här dendritiska cellen och beskrev den. Och vi är också intresserade av att förstå vilken roll dendritiska celler spelar just i samspelet med makrofager och i skyddet mot infektioner. Så att den bild och modell som vi arbetar efter är ungefär den här, att det finns många sätt att påverka makrofagen och de bakterier som finns intracellulärt i makrofagen. Antingen att de håller på att dela sig och ger en aktiv infektion, eller att de sover här och har en mer latent form. Det är olika nutrienter, det är apoptotiska celler, det är dendritiska celler som aktiverar andra celler som i sin tur påverkar makrofagen. Så det är ett komplext system där man kan angripa på olika sätt. Och avslutningsvis så tänkte jag ändå ta upp lite grann bara om vaccinationer. Det är ju ett stort område, vi är inte alls involverade i det. Men man kan säga det att i den här modellen så kan man rita in också vaccinationer. Och vaccinationer, de aktiverar ju framförallt den här loopen. De påverkar dendritiska celler, de påverkar T-cellerna och de påverkar aktiveringen av makrofager den vägen. Och det görs som sagt mycket vaccinutvecklingsforskning idag, och jag vill bara, utan att gå på något sätt gå in på alla de här detaljerna, så kan man se här att vad som har hänt under lång tid. Så här 20-talet så utvecklades BCG-vaccinet och sen hände egentligen ingenting. Ungefär år 2000 så började man att utveckla och pröva nya varianter på vaccin. Och sen år 2000 så har det skett mycket och det sker ständiga utvecklingar av nya vacciner. Inget har på något sätt kommit till någon större, har ju inte kommit till klinisk användning, utan görs fortfarande i experimentella studier i första hand, men också en del tidiga kliniska studier. Och man kan väl räkna med, i alla fall i den här modellen, i den här översikten, så räknade man med kanske om ungefär 2020 så kan man tänka sig ha nya vacciner. Som då kommer att vara viktiga som komplement till de övriga delarna för att bekämpa den här sjukdomen. Så aktuella frågor för vår del framöver, det är ju då fortfarande att förstå den här latensen i makrofager. Hur påverkar just koinfektioner med HIV och med maskinfektion samspelet? Hur påverkar då polymorfier i de här inflammationsgenerna som inte är helt ovanliga? Hur påverkar de infektionskänsligheten? Vilken roll spelar i själva verket kväveoxid och vitamin D? Och hur kan vi slutligen så att säga på ett effektivt sätt stärka den naturliga immuniteten? Så det är en del att jobba på. Och de som arbetar, kan vi säga, med det här i Linköping i första hand. Vi kan säga att vi är en stor grupp, och vi kan väl säga att vi är tre huvudgrupper delar här. Maria Lärm driver mycket av forskningen kring bakterier och hennes grupp kring hur bakterierna överlever intracellulärt. Thomas Schön som är i Kalmar men som vi samarbetar mycket med är den som driver alla egentligen de kliniska studierna. Framförallt har byggt upp hela verksamheten i Etiopien. Och jag själv är den som jag arbetar mest med de apoptotiska cellerna och moduleringen av makrofagen på olika sätt. Det är flera som arbetar här och vi har stöd från ganska många olika finansiärer. Och mer precis så är vi de här medarbetarna i, kan man säga, i Sverige, Linköping i första hand. Men vi samarbetar som sagt mycket aktivt också med Etiopien i Addis Abeba och i Gondar, men också på andra ställen i världen. Okej, tack ska ni ha.